Jag heter Elin. Jag är 27 år gammal och bor med min man Erik i en liten lägenhet. Vi hade varit gifta i 2 år. Vårt liv var inte perfekt, men det var lugnt och fridfullt. Vi arbetade, åt middag tillsammans, såg på filmer på kvällarna och pratade om vår framtid. Jag trodde att vi var lyckliga. Sedan, för 5 veckor sedan, föddes vår dotter. Förlossningen var smärtsam och utmattande. Jag var rädd. Men när jag hörde hennes första skrik förändrades allt. Sjuksköterskan lade henne i mina armar och tårarna rann ner för mitt ansikte. Hon var så liten. Hennes fingrar var så små. Hennes ansikte var mjukt och fridfullt. Jag kände en kärlek jag aldrig tidigare hade känt. Men när Erik tittade på henne förändrades hans ansiktsuttryck. Vår baby hade väldigt ljust hår och ljusblå ögon. Jag har mörkt hår och bruna ögon. Erik har också brunt hår och bruna ögon. Först trodde jag att han bara var förvånad. Erik, viskade jag, är hon inte vacker? Han log inte. Han fortsatte att stirra på henne som om något var fel. Varför ser hon ut så här? Frågade han. Jag blev förvirrad. Vad menar du? Hennes hår, hennes ögon, sa han. Hon ser inte ut som någon av oss. Hans ord gjorde väldigt ont. Hon är bara en bebis, sa jag mjukt. Bebisar kan se annorlunda ut när de föds. Saker kan förändras när de växer. Men Erik skakade på huvudet. Nej, sa han. Det här känns fel. Jag var trött. Min kropp gjorde ont. Jag hade precis fött barn och allt jag ville ha var lugn och ro. Jag ville att min man skulle hålla vår dotter och känna glädje tillsammans med mig. Istället tittade han på henne som om hon var ett frågetecken. Nästa dag kom vi hem från sjukhuset. Min syster Emma kom för att hjälpa mig. Hon lagade mat, städade och höll barnet när jag behövde vila. Hon tittade på min dotter med kärlek och sa: hon är perfekt. Hennes ord hjälpte mig att andas igen. Men Erik blev allt mer distanserad. Han höll inte barnet särskilt länge. Han satte sig inte bredvid mig. Han tillbringade större delen av tiden i ett annat rum, tyst och kall. En kväll kom han in i sovrummet. Vi måste prata, sa han. Mitt hjärta började slå snabbare. Vad är det? Han tittade ner på golvet och sedan tillbaka på mig. Jag vill göra ett DNA-test. För ett ögonblick kunde jag inte säga något. Ett vad? Viskade jag. Ett test, sa han. Jag måste veta om hon verkligen är min. Det kändes som om något gick sönder inuti mitt bröst. Erik, sa jag med skakande röst. Hur kan du säga så? Jag har aldrig bedragit dig. Aldrig. Han tittade bort. Jag vet inte vad jag ska tro, sa han. Hennes utseende är inte logiskt.
Tårarna fyllde mina ögon. Du kan fråga en läkare, sa jag. Du kan läsa om det. Bebisar kan ha ljust hår. Deras ögonfärg kan förändras. Men han lyssnade inte. Jag vill ha bevis, sa han. Och om du vägrar, då kanske det här äktenskapet redan är över. Jag stirrade på honom. Äktenskapet över? Jag hade precis fött hans barn. Jag var svag, trött och hade ont. Och nu pratade han om att lämna mig. Jag tittade ner på vår sovande bebis. Hon såg så fridfull ut, som om hon inte visste något om smärtan omkring henne. Till slut sa jag, okej, vi gör testet. Erik nickade bara, han bad inte om ursäkt. Nästa morgon såg jag honom packa en väska. Vart ska du? Frågade jag. Till mina föräldrars hus, sa han. Jag behöver tid att tänka. Du lämnar mig nu, frågade jag, när jag behöver dig som mest. Han svarade inte ordentligt. Han sa bara, jag behöver lite avstånd. Sedan gick han. När dörren stängdes kändes lägenheten kallare än någonsin. Jag satte mig i soffan och började gråta. Min bebis vaknade och började också gråta. Jag höll henne tätt mot mitt bröst. Shh, viskade jag. Du är trygg. Mamma är här. Men innerst inne kände jag mig inte trygg. Dagarna efter det var väldigt svåra. Emma stannade hos mig och hjälpte mig så mycket hon kunde. Erik skickade bara korta meddelanden. Har du bokat testet? Hur mår barnet? Ingenting mer. Ingen kärlek. Ingen tröst. Ingen ursäkt. Sedan en eftermiddag ringde Eriks mamma mig. Hennes röst var skarp. Elin, jag hörde vad som har hänt, sa hon. Om det barnet inte är min sons barn kommer du få betala för det här. Mina händer började skaka. Jag har inte gjort något fel, sa jag. Det får vi se, svarade hon och avslutade samtalet. Jag satt där och stirrade på min telefon. Jag var trött på att försvara mig själv. Jag var trött på att bli behandlad som en lögnare. Den kvällen höll jag min dotter nära och tittade på hennes lilla ansikte. Hennes ljusa ögon tittade tillbaka på mig. Du är hans dotter, viskade jag. Du är vår. Men Erik var inte där, och den smärtan gjorde ondare än något annat. Dagarna efter att Erik lämnat mig kändes oändliga. Morgonen kom, natten kom, men allt kändes likadant. Jag stannade inne i lägenheten med min lilla flicka. Jag matade henne, bytte hennes kläder, höll henne när hon grät och försökte ge henne all kärlek jag hade. Men inuti höll jag på att gå sönder. Min kropp var fortfarande svag efter förlossningen. Vissa dagar gjorde min rygg så ont att jag knappt kunde stå rakt. Ibland blev jag yr när jag gick från ett rum till ett annat. Men jag kunde inte stanna. Min dotter behövde mig, så jag fortsatte. Emma stannade hos mig och hjälpte mig så mycket hon kunde.
Hon lagade enkel mat, städade lägenheten och tog hand om bebisen när mina armar blev för trötta. En eftermiddag tittade hon på mitt ansikte och sa: Elin, du behöver sova. Jag kan inte, viskade jag. Tänk om bebisen börjar gråta. Jag tar hand om henne, sa Emma. Snälla vila. Jag lade mig ner, men mitt sinne ville inte bli tyst. Eriks ord kom tillbaka hela tiden. Jag behöver bevis. Jag vill ha ett test. Kanske är det här äktenskapet redan över. Jag stängde ögonen, men sömnen kom inte. Mitt hjärta gjorde för ont. Den kvällen gav min telefon ifrån sig ett ljud. Det var Erik. Har du bokat tiden? Jag stirrade länge på meddelandet. Ingen fråga om mig. Ingen fråga om min smärta. Bara testet. Jag skrev tillbaka: ja, imorgon bitti. Hans svar kom snabbt. Bra. Det där enda ordet fick mitt bröst att kännas tungt. Emma såg mitt ansikte och satte sig bredvid mig. Vad sa han? Han frågade bara om testet, sa jag. Ingenting annat. Emmas ansikte blev allvarligt. Han borde skämmas, sa hon mjukt. Du borde inte behöva gå igenom det här ensam. Nästa morgon vaknade jag innan solen hade gått upp helt. Mina händer kändes kalla, min mage kändes spänd. Emma hjälpte mig att klä bebisen i en mjuk liten outfit. Min dotter såg fridfull ut, som om hon inte hade någon aning om att de vuxna omkring henne höll på att falla sönder. På kliniken väntade Erik redan. För en sekund drogs mitt hjärta mot honom. Jag saknade honom. Jag saknade mannen jag trodde att han var. Hej, sa jag tyst. Hej, svarade han. Ingen kram, inget leende, ingen värme. Han tittade på vår bebis ett ögonblick och såg sedan bort. En sjuksköterska ropade våra namn och ledde oss in i ett litet rum. Själva testet gick snabbt. Några prover, några instruktioner och sedan var det klart. Men för mig kändes det smärtsamt. Inte på grund av testet, utan på grund av vad testet betydde. Utanför kliniken stod Erik bredvid mig i tystnad. De sa att resultaten kommer om några dagar, sa han. Jag vet, svarade jag. Jag ville säga något som skulle få honom tillbaka till mig. Men jag visste inte vilka ord som kunde laga det här. Till slut sa jag: Erik, jag har aldrig bedragit dig. Han tittade ner. Vi får snart veta. De orden skar djupt. Jag svalde mina tårar. Du behöver ett papper för att veta, sa jag mjukt. Men jag vet redan sanningen. Han svarade inte. Efter det åkte han tillbaka till sina föräldrars hus. Jag åkte hem med Emma och min bebis. Väntan var den svåraste delen.
Varje dag kändes längre än dagen innan. Jag tittade på min telefon om och om igen. Jag väntade på ett samtal, ett meddelande, vad som helst. Men det var bara tystnad. På nätterna satt jag bredvid min dotter och lyssnade på hennes små andetag. Du är älskad, viskade jag till henne, oavsett vad någon säger. Sedan ringde Linda igen. Jag ville inte svara, men jag gjorde det ändå. Hennes röst var kall. Har ni fått resultaten än? Nej, sa jag. Du borde vara rädd, svarade hon. Sanningen kommer alltid fram. Och jag kände mig trött, så trött. Jag är inte rädd för sanningen, sa jag. Jag är trött på att bli behandlad som en lögnare. Hon skrattade tyst. Vi får se. Sedan avslutade hon samtalet. Jag satt där med telefonen i handen och kände mig tom. Emma kom från köket och såg mitt ansikte. Var det hon igen? Jag nickade. Emma tog telefonen från min hand och lade den på bordet. Låt dem inte förstöra dig, sa hon. Du vet vem du är. Hennes ord hjälpte mig att andas. En dag gick, sedan en till, sedan ännu en. På den 4:e dagen kom ett meddelande från kliniken. Resultaten är klara. Vänligen kom in. Mitt hjärta började slå snabbt. Det här var ögonblicket. Jag visade Emma meddelandet. Hon nickade och sa, jag följer med dig. Sedan skickade jag ett meddelande till Erik. Resultaten är klara. Han svarade nästan direkt. Jag möter dig där. Självklart, tänkte jag. Nu svarar han snabbt. På kliniken väntade Erik nära ingången. Hans ansikte var allvarligt. Vi tittade på varandra, men ingen av oss log. Vi går in, sa han. Jag höll min bebis nära och gick in. Steg för steg, mitt hjärta slog hårt i bröstet. Jag var nervös, jag var sårad, men jag var inte osäker, för jag visste sanningen. Och nu skulle Erik äntligen få se den också. Vi satt i ett litet rum på kliniken. Väggarna var vita, bordet var rent. Allt såg lugnt ut, men jag kände mig inte lugn alls. Jag höll min bebis tätt mot bröstet. Hon var tyst i mina armar och sov fridfullt. Jag tittade på hennes lilla ansikte och önskade att jag också kunde känna det lugnet. Erik satt bredvid mig, men inte nära. Det fanns ett litet avstånd mellan oss. Det avståndet gjorde ont, som om det visade allt som hade hänt mellan oss. En sjuksköterska kom in och lade ett kuvert på bordet. Här är resultaten, sa hon mjukt. Sedan lämnade hon rummet. Under några sekunder rörde sig ingen. Kuvertet låg kvar på bordet. Jag tittade på Erik. Du öppnar det, sa jag. Han nickade långsamt. Hans händer var inte stadiga. Jag kunde se att han också var nervös. Han tog upp kuvertet, öppnade det och drog ut pappret. Jag tittade på hans ansikte,
inte på resultatet. Hans ögon rörde sig över sidan. Sedan stannade han plötsligt. Hans ansikte blev blekt. Hans mun öppnades lite, men inga ord kom ut. Jag visste redan vad det stod. Ändå frågade jag, vad står det? Han svarade inte, så jag lutade mig närmare och tittade själv på pappret. Resultatet var tydligt. Erik var pappan. För ett ögonblick kunde jag inte andas. Sedan gick en djup känsla av lättnad genom hela min kropp. Jag hade haft rätt. Jag hade alltid haft rätt. Jag tittade på Erik. Han såg fortfarande chockad ut, som om han hade förväntat sig en annan sanning. Och det gjorde ont igen. Alla ensamma nätter kom tillbaka till mig, allt gråtande. All smärta efter förlossningen, alla kalla meddelanden. Alla gånger han tittade på vår bebis som om hon inte var hans. Min röst kom ut tyst men starkt. Jag sa ju det. Erik tittade på mig. Sedan skrattade jag lite. Det var inte ett lyckligt skratt. Det var inte elakt. Det var skrattet från någon som burit för mycket smärta alldeles för länge. Eriks ansikte förändrades. Varför skrattar du? Frågade han. För att jag sa sanningen från början, sa jag. Och ändå trodde du inte på mig. Det här är inte roligt, sa han. Jag vet, svarade jag. Det var inte roligt när du lämnade mig ensam efter att jag fött barn. Det var inte roligt när du bad om bevis som om jag vore en lögnare. Hans ansikte blev rött. Jag var förvirrad, sa han. Vem som helst skulle ha haft frågor. Nej, sa jag. Inte alla skulle lämna sin fru och sitt nyfödda barn. Han reste sig snabbt. Du förstår inte hur jag kände. Jag tittade på honom med trötta ögon. Och du brydde dig aldrig om hur jag kände. Rummet blev tyst. Sedan fortsatte jag. Jag var svag, jag hade ont, jag behövde dig. Men istället för att stå vid min sida gick du därifrån. Erik tittade ner. Jag behövde utrymme, sa han. Du behövde tillit, svarade jag. Det gjorde honom tyst. Ett ögonblick senare öppnades dörren och Emma steg in. Är allt okej? Frågade hon. Jag tittade på henne och sa: Resultatet är här. Han är pappan. Emmas ansikte mjuknade. Självklart är han det, sa hon. Erik såg obekväm ut. Han tog upp sin jacka från stolen. Jag måste gå, sa han. Jag stirrade på honom. Igen? Jag behöver mer tid att tänka, sa han. De orden kändes tomma nu. Du har redan haft tid, sa jag. Många dagar. Men han svarade inte. Han gick ut ur rummet. Dörren stängdes bakom honom. Den här gången grät jag inte. Jag kände mig trött, men jag kände mig också lugn. Sanningen fanns inte längre bara i mitt hjärta. Nu fanns den på papper.
Ingen kunde kalla mig lögnare längre. Emma satte sig bredvid mig och rörde vid min axel. Är du okej? Jag tittade på min bebis. Hennes ögon var öppna nu, ljusa och mjuka. Jag tror det, viskade jag. Senare åkte vi hem. Lägenheten var tyst, men tystnaden kändes annorlunda. Tidigare kändes den tung. Nu kändes den klar, som efter en storm. Den kvällen ringde Linda. Jag tittade länge på skärmen innan jag svarade. Vi hörde om resultatet, sa hon. Jag förblev tyst. Erik är upprörd, lade hon till. Jag stängde ögonen. Jag var också upprörd, sa jag. Det blev tyst. Sedan sa hon, du borde inte ha skrattat åt honom. Och han borde inte ha anklagat mig, svarade jag. Hon hade inget svar. Efter att samtalet avslutats höll jag min bebis nära och såg mig omkring i rummet. Erik var pappan. Sanningen var tydlig. Men nu hade jag en ny fråga i mitt hjärta. Efter allt han hade gjort ville jag fortfarande att han skulle komma tillbaka. Efter resultatet kändes huset annorlunda. Tidigare kändes tystnaden tung och smärtsam. Nu kändes den lugnare, som om stormen hade passerat, även om solen ännu inte hade kommit tillbaka helt. Erik kom inte hem den dagen. Han ringde inte heller. Han skickade bara ett kort meddelande. Jag behöver mer tid. Jag tittade länge på orden. Mer tid. Jag var trött på att vänta på honom. Jag var trött på hans avstånd, hans tvivel och hans tystnad. Så jag svarade inte. Istället riktade jag all min uppmärksamhet mot min dotter. Varje dag förändrades hon lite. Hennes ögon såg klarare ut. Hennes händer rörde sig mer. Ibland gjorde hon små ljud och ibland gav hon mig ett litet leende. Det lilla leendet gjorde mitt hjärta varmt. Jag pratade med henne varje morgon. God morgon, min lilla älskling, viskade jag. Du och jag är starka. Jag sa de orden till henne, men djupt inom mig sa jag dem också till mig själv. Emma stannade hos mig några dagar till. Hon hjälpte mig med maten, städningen och bebisen. Men snart var hon tvungen att åka tillbaka till sitt eget hem. Innan hon gick kramade hon mig hårt. Du kommer att klara dig, sa hon. Jag nickade, även om mitt hjärta fortfarande kände sig rädd. Efter att Emma hade gått blev lägenheten tyst igen. Det var bara jag och min bebis. En eftermiddag satt jag vid fönstret medan min dotter sov i mina armar. Solljuset låg mjukt över golvet. För ett ögonblick var allt fridfullt. Jag tänkte på mitt liv innan allt detta hände. Erik och jag brukade skratta tillsammans i köket. Vi brukade titta på filmer tillsammans. Vi brukade prata om framtiden som om den var något vackert. Nu kändes de minnena långt borta.
Jag ställde mig själv en fråga. Kan jag lita på honom igen? Svaret kom inte snabbt. Jag mindes sjukhuset. Hans kalla ansikte, hans tvivel, hans ord. Jag behöver bevis. Jag mindes nätterna då jag grät ensam medan han bodde hos sina föräldrar. Jag stängde ögonen. Inte än, viskade jag, kanske inte på väldigt länge. Den kvällen knackade någon på dörren. Mitt hjärta hoppade till. Jag öppnade långsamt. Erik stod där. Han såg trött ut. Hans ögon var röda och hans ansikte såg annorlunda ut, mjukare, svagare. Hej, sa han. Hej, svarade jag. I några sekunder så tittade vi bara på varandra. Får jag komma in? Frågade han. Jag flyttade mig åt sidan. Han gick in tyst och såg sig omkring i lägenheten. Sedan föll hans blick på bebisen. Hon ser större ut, sa han. Hon växer, svarade jag. Han tog ett steg närmare. Får jag hålla henne? Jag tvekade, men sedan lade jag försiktigt henne i hans armar. Han höll henne varsamt. Hans ansikte förändrades när han tittade på henne. Hon är vacker, viskade han. Jag sa ingenting. Vi satte oss ner. Rummet blev tyst igen, men den här tystnaden kändes annorlunda. Sedan började Erik prata. Jag är ledsen. Jag tittade på honom och väntade. Jag hade fel, sa han. Jag tvivlade på dig, jag sårade dig, jag lämnade dig när jag borde ha stannat. Hans ord var fina, men mitt hjärta förblev försiktigt. Du trodde att jag hade bedragit dig, sa jag. Han tittade ner. Ja, erkände han. Jag sa sanningen från början, sa jag. Mina ord borde ha varit nog. Han nickade långsamt. Du har rätt. Hans ögon fylldes av ånger. Jag missade hennes första dagar, sa han. Jag missade din smärta. Jag vill laga det här. Jag vill komma hem. Jag tittade länge på honom. En del av mig ville tro på honom. Men en annan del av mig mindes allt. Jag vet inte om vi är okej, sa jag ärligt. Hans ansikte förändrades. Jag är fortfarande sårad, fortsatte jag. Förtroende byggs inte upp igen på en dag. Jag ska försöka, sa han snabbt. Jag lovar. Jag skakade mjukt på huvudet. Det här handlar inte om snabba löften. Det här kommer att ta tid. Riktig tid. Inget springande därifrån. Ingen tystnad. Inget lämnande när saker blir svåra. Han lyssnade tyst. Du kan vara här för din dotter, sa jag. Du kan hjälpa till. Du kan vara hennes pappa. Hopp syntes i hans ögon. Men som make, lade jag till, måste du förtjäna mitt förtroende igen. Han nickade. Jag förstår.
Den kvällen stannade Erik kvar. Han hjälpte till att byta blöja på bebisen. Han höll henne när hon grät. Han hämtade vatten till mig. Det kändes märkligt att se honom där igen, men kanske var det en början. De följande dagarna var inte perfekta. Vissa stunder kändes fridfulla. Vissa stunder gjorde fortfarande ont. Ibland ville jag prata. Ibland ville jag vara ensam. Men den här gången gömde jag inte mina känslor. När jag var sårad sa jag det. När jag var trött sa jag det. När jag behövde hjälp bad jag om det. Och Erik lyssnade. Sakta började vi om igen. Inte som förut, annorlunda. Mer försiktigt, mer ärligt. En kväll tittade jag på min dotter som sov mellan oss. Jag kände mig lugn. Inte helt lycklig ännu, men lugn. Jag lärde mig något viktigt. Kärlek utan tillit är skör. En familj kan inte stå endast på känslor. Den behöver också respekt, tålamod och tro på varandra. Jag lärde mig också att jag var starkare än jag trodde. Jag kunde stå ensam, jag kunde skydda mitt barn. Och jag skulle aldrig igen acceptera smärta i tystnad. Jag heter Elin. Det här är min historia. Om det finns en lärdom så är det denna. Döm inte personen du älskar innan du känner till sanningen. Lämna inte någon när de behöver dig som mest. För vissa sår kan läka, men de lämnar fortfarande ett märke. Tack för att du tittade på hela berättelsen. Jag hoppas att Elins historia berörde ditt hjärta och också hjälpte dig att träna din svenska hörförståelse. Kom ihåg att varje berättelse du lyssnar på kan hjälpa dig att lära dig nya ord, förstå känslor och förbättra ditt språk steg för steg. Om du vill förbättra din svenska med enkla och känslosamma berättelser, prenumerera gärna på Swedishy Tales. Ditt stöd hjälper kanalen att växa och hjälper oss att skapa fler berättelser för svenska lärare. Vi ses i nästa berättelse. Hej då och fortsätt lära dig svenska.